ni sätta er ner? Linnea? Är det skönt? Ja, kom in med oss. Ska ni göra något hopp då? Ja. Wow, kolla tjejer. Soros. Kolla så vackert. Fylla med Soros. Oj, så mycket folk. Här var ju alla. Jag sa nyss att det var jättelite. Jag sa nyss, Linnea. Vad är det? So, what is this? This is sambuca. Sambuca, ja. Yeah. And what do you are making? Yeah, we make, let's say, a cocktail with shot. Okay, okay. Special shot today with vodka. Hey. Wow, vilken del? Wow. Tillbaka på hotellet för att se dig, Izzy. Wow, så vacker du är. Och du? Med mycket kortare. Wow, och du också, ja. Och jag? Så allihopa, nu är vi i bilen på väg till hotellet. Nu kör vi igenom Thessaloniki och vi har fyllt på med lite snacks. Här, för det tar ungefär en timme och 20 minuter till innan vi är framme på havet. Så nu börjar vi närma oss och precis här framme, rakt fram, är hotellet. Såg ni där? Så allihopa, nu är vi utanför hotellet här. Är ni taggade på sol och bada hela tiden? Ja, kolla. Ska ni sätta er ner? Linnea? Yes. How are you? We're fine, fine. Mm. Den är kvar! Ja! Då lämnar vi check-in den här receptionen och ska till vårt rum. Ja. Jag skulle sova här. Ja, ska du sova där? Och du ska sova här. Lämnar vi rummet. Där kommer pappa också. Kom ni då. Sötnosa. Det är inte säkert att det finns någon ledig plats alls, tjejer. Vi får gå och hämta handdukar. Tjejer! Hi! Nice to see you! Hi! Hello! Hello. Hi, hello. Nice to see you. Nice. We are happy to be here. Enjoy hello. Your stay. Yeah. How are you doing? Great. How are you? Enjoy your stay. Thank you very much. Ska vi se om vi hittar någon plats? Okay. Där längst fram finns det. Ja, där kan vi gå. Okej. Tjejer, bara så ni vet så kommer de här brännas ihjäl. Här kan vi sätta oss. Vi ska ta premiär här. Kolla. Ska du känna hur varmt det är? Åh, oh, här har vi våra platser, precis här idag. I stranden idag. Och så ska vi se var tjejerna är för någonstans. De borde vara här borta. Ser du dem någonstans? Jo, längst bort är de. Isabel, Linnea, vad gör ni? Ballongen är sönder. Vems ballong? Suppen. Är det skönt? Ja, kom in med oss. Ska ni göra något hopp då? Här har vi hela gänget. Isabel ligger där. Så har vi dig, älskling. Hej Linnea, ligger du bra? Ja. Och här har vi utsikten. Izzy, har du det bra där borta? Ja. Har du det bra? Ja. Älskling, har du det bra? Och där uppe har vi poolen. Jättehärligt har vi det här. Nu allihopa lämnar vi hotellet
för att gå och äta i Afitas. Så, då åker vi. Oh, kolla vad lugnt och stilla havet är här. Här är lilla byn Afitas. Jättemysigt. Där får man inte köra. Väldigt trångt, men det går att köra. Bakery. Så, då är vi här och vi ska hitta ett bord. Fick vi här? Åh, oh, vad mysigt. Ja, nu ska vi titta på den här fina restaurangen Tokimo. Får vi se om det är något att ha? Jag tror det. Så, mysigt typiskt grekisk restaurang. Och lite hotell och lite strand där borta. Ett annat ställe, det är så det ser ut. Bra kök. Säkert god mat. Det här blir jättebra. Vad har vi beställt för något nu då? Jag vet. Jag har fått pommes. Du har fått kycklingfilé med pommes. Och du har fått en pasta. Och du har fått en pommes och grekskott. Ja, jag vill ha grekskott. Och du får en biftek. Ja, jag har fått en biftek. Så har du sagt att det ska vara välstekt. Linnea, ska du skåla? Linnea. Ska du skåla, tjejer? Skål, skål. Thank you. Här var det också en restaurang. Eller får du fråga henne? Wow, kolla tjejer! Kolla så vackert! Vet ni vad Dada sa man gör? Det där i mitten. Det är det vi kommer solrosfrö. Det är man bra bort. Pappa ska fixa ett glas vattenlogen. Kolla! Här har vi vår strand på hotellet. Alldeles strax så blir det jättemörkt här. Linnea balanserar på pinne här. Kolla vad långt vi har på hotellet. Ja, här ska vi försöka undvika att bli blöta. Kom igen. Om vi kommer fram någon gång. Den tog ju väldigt lång tid. Mm. Okej, här är vi uppe. Hi, good evening. Hi. Var ska vi sitta då? Här har vi vinlistan. Här har vi efterrätten. Och sen här har vi massa goda saker. Här borta står Isabelle och pratar med Vilja. Och sen har vi ännu mer gott här. Vad har du här då? Oh, det är grillad och pommes. Kycklingfilé har du där uppe, Esky. Kolla, här inne finns det. Pommes! Det ser ut som att riset. Och där inne finns det en fisk. Kolla, gyros tjejer finns det idag. Och här har vi massa goda efterrätter. Kom det lite vid första. Lite vid, jo. Och här har vi massa gott. Sallad finns det hur mycket som helst av. Och han torkar av bordet. Massa grönsaker. Och soppa. Kom du också in här nu, Linnea? Linnea? Hej. Okej. Okay. Och du äter pasta som vanligt. Är det gott då? Mm. Vad tycker du, Izzy? Är det god mat här?
Är det? Ja, det är det faktiskt. Det är jättegod mat. Och här har vi min lilla tallrik. Det här är min efterrätt för idag. Och lite frukter. Nu är det kväll allihopa. Och vi är i Kalitea nu. Oh, vad mörkt det är. Ja. Isabel. Linnea. Oj, så mycket folk. Här var ju alla. Jag sa nyss att det var jättelite. Jag sa nyss, Linnea. Vad är alla människor? Tjejer, kommer ni ihåg vart ni ska? Va? Nu har vi kommit till rätt ställe. Och här borta har vi tjejerna. Och kolla, de står där. Jo, du spelar till du vinner. Du kan testa den där som hänger där. Oj, oh, den ja. Ja, den så cool. Nej, den så cool. Fick du den nu? Ja, han är... 30! Fick du en? Ja? Kolla vad glad! Kolla vad glad! Jag fick också en fidget spinner! Hej! Vad är din gula? Vad har du fan? Nu är vi inne i en affär här. Vi tittar på lite olika saker. Vad blev det? De två hårspännena. Ska vi sätta dem där? Mm. Vi hittade inget annat, va? Ska vi ta och betala dem då? Mm. Kom då. Här har vi souvenir. Kom då, tjejer. Blev det bra nu, älskling? Ja, det var fint, va? Det blev massa fina saker hade de ju här. Ja, men vi ska dit in. 10 euro. Poppa toffla, den vill jag ha, missa. Nej, men du får vänta. 36 till 41. Dada. Oh my god! Och så mycket fina saker, ser du det? Mm. Ja. Oh, skinka. Här ska vi köpa slush. Vill du ha slush? Inte så att jag vill ha det. Kolla, då har du väskor. Oh, en gucci som är fake. Ja, det är mega fake. Ja, det ska inte ens stå där. Här då. Oh my god, de är jättesköna. Oh. Och de är 40-41. Hallå, vi går in och kollar här. Kom, de har massa såna mer inne. Kolla i se. Kom, där inne har de. Kom, vi går in. Rakt fram finns det. Akta gupp. Hej allihopa, nu sitter vi här vid stranden. Hej se. Vad gör du, Linnea? Vad gör du? Jag ligger bara här. Ligger du bara? Kolla här. Vi har en fantastisk utsikt här. Där har vi älsklingen. Och tjejer, vad gör ni? Har du fyllt den nu? Ja. Har ni fyllt ballongen? Nej, för jag har satt i en liten bubbla. Fick ni en liten bubbla på den? Ska ni hoppa i poolen med dem då? Det är ju det nya på hotellet. De har lagt sånt här palmaktigt här uppe hela vägen. Så de har utökat platserna och har jättemånga kuddar. Och här sitter tjejerna. Hej! Är det dags för lunch? Nu är vi här. Ska vi käka lite lunch? Ja, nu ska vi. Tjejerna är redan bestämda för att de ska ha en pizza. Hej igen, här har vi George, vår fantastiska bartender som ska göra en speciell drink. So what is this? This is sambuca. Sambuca, yeah. And what do you are making? Yeah, we make let's say a cocktail with shot. Okay, okay. Special shot today with cocktails. Can you talk? Very beautiful. You must see. No.
As you can see, som ni ser här är det professionellt. De blandas inte, så som boken och Baileysen blandas inte. Lite bit grön där. Jag vet var man hittar den. Vad är det? Wow. Åh, kolla tjejer. Va? Det är inte till er. Jättebra. Tjus. Tjus. This is special. Okay. Okay, it's very good. Thank you. Thank you, George, for a very nice cocktail. Cheers. Åh, mm. Oh, så gott. Den blir lite extra fin till dig, Linje. Kolla vilken fin sallad. Ja. Ja. God morgon. Det här är sista dagen här på hotellet. Så, nu är vi i bilen mitt i värmen. Det är varmt och skönt. Vi ska till frisören och klippa oss innan vi kör tillbaka till Kirkis och sen till Strömitsa. Så då är vi tillbaka här på vårt ställe där vi ska klippa oss. Alla utan jag ska klippa mig. Fine, hello. Thank you. Ni känner igen den här. Fotini? Ja. Hej. Hej. Och du? Skönt att bli tvättad, va? Du kan prata med henne, Sim. Två inbakare. Två. One, two, three. Ja. Bye. Bye bye. Bye. Thank you. Thank you very much. Bye bye. Vi köpte massa grejer. Bye bye. Oh, vad snygga ni är. Vi är tillbaka på hotellet för att se dig, Izzy. Wow, så vacker du är. Och du? Med mycket kortare. Wow, och du också. Ja. Och jag hade hon inte tid för så min buske är kvar här på huvudet. Okej allihopa, det här är sista måltiden på hotellet. Här. Ni är fixade i håret och vi har ungefär en timme kvar här. Innan vi åker vidare på nästa äventyr. Nu så ska vi gå till spaet här på hotellet och duscha innan vi åker vidare till Kilkis och Strömitsa. Jaha, säger du hej då till detta stället för i år? Då lämnar vi receptionen. Och så har vi checkat ut tjejer. Ja. Är det varmt med kläder på? Ja. Ni som är vana. Vi går här och tjejer, kom. Så allihopa, då har vi lämnat alldeles strax Halkidiki. Och vi kör mot värsta åskregnmolnet här framför oss. Det är inte klarblå himmel utan det är väldigt grå mörka moln framför oss.